Hej allesammans! Här är jag med till avsnitt för Terraria och jag har två andra personer med mig här. Om de vill säga Hej. något. Hej hej. Tjena tjena. Tjena tjena. Buss. Vad säger jag fan? Ha? Nej, det var inget, förlåt. Ja, be om ursäkt. Nej, aldrig. De tvingade mig att de skulle vara med, så att... Vad är det han som frågar? Vadå jag? Vill du dö? Och jag har blivit galen sen kan... Jag har blivit galen på honom. Vad fan kallar mig för? Min Marcus. Nej, min stämsite. Ja, men det är samma sak. Seriöst, lyssna i klippen nu och hör hur han pratar. Alltså, seriöst. Alltså, du ska bara veta vad som sagt det, seriöst. Ja, men det är skit i och fullständigt. Seriöst. Ni fick mig att säga seriöst. Seriöst. Absolut. Aldrig. Sticky glovestick. Ja, jag bryr mig inte. Vad bryr du dig inte om? Dig. Okej. Okay, jag tycker om Terraria som fan är askul. Fast han verkar inte tycka det. Men då? Jag. Ja, ingen bryr sig om dig. Men jag pallar inte spela. Och du kan ändå så titta på det. Nej, jag får väl titta dig bara för att du ska bli glad, Björn. Hoppi! Åh, dörr! Och om de som undrar så blir jag kallad för Björn. Jag heter Hugo. Och vi kallar för Kakan alltså. Ja, och det var han som kallade mig för Mini Marcus. Eller Stamsite, va? Nu håller jag skräckta. Nu ska du spela in ditt fina klipp. Jag spelar det in, vet du. Förlåt. Vadå, skräckta? Skräckta. Nej, det är två zombies in i mitt hus. Jävlarna. Dör de här jävlarna aldrig, eller? Woho! Näpp. Märkliga. Jävlar! Sluta skrik! Jag hoppar faktiskt till lite grann. Och de här Terraria klippen eller ja, kommer jag typ spela in typ helt random typ när jag vill. Nej, det låter bra i alla fall. Jag vet, alltså typ, nej, jag vet. Nej, jag känner för det, okej? Okay? Sluta knacka på dörren, jag kommer ändå inte öppna. Jävlar, vad håller du på med? Jag är ju inte. Nej, jag hör att jag hann, men... Lägg av. Ja, vi kan inte göra så jävla mycket nu, för att... Fuck. Hugo. Alvar. Eller ministämsaj. Rättare sagt. Den lägger upp detta klippet då. Jag vill fan höra om själv. Jag vet inte. Det blir när jag har tid. Eller när jag inte har något att göra. Sluta vara jävla känt lite. Sluta med det här jävla kärlek. Fuck. Minisamsajt! Hör ni nu? Hör ni nu? Hör ni? Fan. Hör ni? Minisamsajt. Men... Ja, vi fattar.
Ja, vad tråkigt. Jag är 13 huvudvärk och jag drack igår. Gå och lägg dig då. Klockan är faktiskt 3 på natten. Alltså, du fick lite för lite för att dricka, så att... Vadå, vi drack hos Paula igår? Eller, jag inte. Vad fan är Paula? Paula är min tidsfärde med. Ha? Nej, jag ska ja, bra. Det är någon person, förhoppningsvis. Ja. Alltså, sluta spela in. Jag kanske ser någon dum sång. YouTube har blivit lite kärskiga. Och kol. Kol. Aj, jävlar! Jag visste inte att det var så många. Jag går det bra? Nej, det är typ asmånga zombies i mitt hus, för att det är bara är som en. Vad har du för X-värde, King? Vad? F3, vad har du för X-värde? Som jag står på nu, va? Jaha, vänta. Ja. Eller vadå? Eller vadå? 406. Åh, jävlar! Nej, det har jag inte alls. Jag har 422. Jag har en stjärna. Ja, där är den. Jag har en stjärna. Där är den. Vad har du för Z-värde? Kolla, jag har 203. 203. Okej. Jag glömmer lite lite också. Jävlar, vad mörkt det. Fan, jag dog igen. Jag får inte gå och dö så här. Får du ju mig? Nej, jag får inte. Nej, kanske inte så kul för YouTube. Men, typ. Ja, det är inte kul att se det. Jag går och dör. Aj! Kärnskrit. Det blir trevligt. Jag dör. Spräng inte då. Killa. Killa. Åh, vadå? Nej, jag skulle ha. Fenis. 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 Slös. Så du penis? Ja. det sa han verkligen hörni. Ja, jag sa penis. Det var just det jag sa, penis. Jag känner att jag är duktig idag. Jupp, eller idag. Steljävel, gå och tö. Nej, jag är inte tänkt, jag måste själv. Fuck. Alltså, jag är jävligt sur på honom. Nej! Ja. Passar det så att Emil kommer att ta dig? Vad fan ska Emil komma att ta mig för? Han har en tjej att komma att ta, eller? Ska jag. Nej, han blir sur på den lite. Ja, nej, nej! Nu ska jag säga någonting. Det är inspelningen. Tror du att min bror sitter och kollar på det här, eller? Man vet aldrig. Åh, det kom ut. Alltså om du tror det, tror du jävligt fel. Vad är det med dig? Jag gick för fan in på YouTube i förrgår. Emil. Nej, Bertil. Nice. Men alltså Emil. Emil skulle aldrig gå till på min jävla YouTube-kanal. Han var inne på det, för jag visade han den igår. Han sa fan vad grej. Nej, du visade fan den inte. Jo. Bo! 97. Vad fan, tog min jävla picka. Va, det är du visade. Va. Blev du bara nu? Han har en P12, vi ska kolla på... Vad fan heter han? Hugos kanal. Så är märkt att det var skit. Ha? Jag vet inte. Vad säger du? Det är det. Random saker, säger ja. Ska han snyting, eller? Rom. Alltså, kan inte den här... Kom hit! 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 Kom hit